Tjenare och välkomna in till den här lilla vloggen slash sneak peek på helgens aktiviteter. Eller helgen, det är flera dagar, men just helgen i alla fall. Jag har varit nere på västkusten och hälsat på Marcus och Matilda i några dagar. Och en av dagarna så bestämde vi oss för att åka skateboard av alla saker man nu kan göra. Men det gjorde vi i alla fall. Och vi tog med oss massa kameror och massa folk dit och filmade i flera timmar. Och jag fick med mig lite grann hem på min GoPro-kamera. Så jag tänkte klippa ihop ett litet montage kan man väl kalla det för. En liten sneak peek på vad som kommer hända. Men den riktiga filmen, själva produktionen, kommer ju släppas på Marcus kanal. Så jag lämnar en länk till hans kanal i beskrivningen. Jag kommer också lägga länken till filmklippet direkt när det är klart. Så ligger inte i beskrivningen nu så finns det inget klipp på hans kanalen. Men jag kommer lägga in det så fort det liksom är redigerat och klart. Så vi går väl direkt och kollar på de här små klippen så får ni se. Nu ska Marcus och Toffe tävla om vem som kan göra snyggast trick. Det här får ni bara inte missa.